Så här ser det ut i ett hörn av min tomt. Under den här vita presenningen så står det några cyklar. Och det ser ganska skräpigt ut och det är inte så bra för cyklarna att stå så där. Så att nu har jag tänkt att jag ska äntligen göra någonting åt det här. Efter att ha städat undan lite grann så ser jag att det här är en perfekt plats att bygga ett litet skjul för mina cyklar. För att skydda dem och för att det ska se lite mindre skräpigt ut. Jag börjar med att sätta dit två reglar och på dem ska jag sätta brädor så att det blir som en liten vägg där och sen kommer det sen bli ett tak över. Och måtten här är så här att längden är 195 cm och höjden är 105 cm. Jag tänker mig att jag ska klä den här med brädor. Det ska gärna få vara lite springor och luftigt emellan, men det ska inte vara så att det snöar in jättemycket. Utan det ska vara som en vägg, men med lite springor emellan. Jag ska använda något som kallas för tryckt trallvirke. Och måtten här är 16 x 70 mm. Det betyder att det är 16 mm tjocka brädor och 70 mm breda. Och de kostar alltså 6,90 per meter. Längden på de här brädorna som kan man se här, det är 4,5 står det. 4 och så står det en punkt om 5, det står för 4,5 meter. Alltså 4,5 meter långa är de här plankorna. Jag vill ju inte köpa för få plankor, så det gäller att jag tänker till ordentligt. För det är jobbigt att behöva åka tillbaka och handla mer. Jag vill ju heller inte köpa onödigt mycket som jag inte har nytta av. Så det gäller att tänka till för mig hur mycket jag behöver. Efter att jag har kommit hem och snickrat lite en stund så ser det ut så här. Och lite senare när förrådet, eller skjulet, eller vad vi vill kalla det för, är färdigt, så blev det så här. Och det tyckte jag blev mycket bättre för mina cyklar. Som ni ser har jag ett litet mellanrum mellan varje planka. Och det där är ju upp till var och en hur stort mellanrum man vill ha. Så att när ni ska få räkna på det här så får ni själva välja vad ni tycker är ett lämpligt mellanrum mellan plankorna. Man kan ju lägga lite mer pengar och inte få något mellanrum alls. Och man kan ju ha ett lite större mellanrum och få det här skjulet lite billigare. Men det är alltså upp till er själva när ni räknar på det här. Och nu återstår bara att gå in på filmkollen på länken här nedanför och svara på de frågorna som hör till innan lektionen.